Idol kan stoppas efter lönebråk, berätta. Precis, det har ju diskuterats ganska länge om idolernas löner. De får väldigt lite, säger vissa av idolerna själva också. Och nu skriver Aftonbladet att Idol kan stoppas av facket. Som tycker att villkoren ska bli bättre för idolerna. Vilket är fackets jobb att tycka, skulle jag säga. Nej, men enligt Aftonbladet så får idolerna före skatt drygt 1200 kronor i veckan. Och facket tycker att de ska ha ungefär 4000 per dag om det är 8 timmars arbetsdag. Ja, då får de skynda sig på, för det är fredagsfinal snart. Ja, verkligen. Så om man får använda sina emojis här som jag brukar göra. Det måste du få. Så är facket minst sagt så här. Och jag brukar använda den här emojin som en svettdroppe. Och TV4 och idolerna kanske är lite så här just nu. Ja, det måste vara en del av krismöten. Mm. Verkligen. Som sagt, vissa av idolerna säger själva att det inte känns rätt med den lönen de får, att de knappt går runt. Men man undrar ju hur det kommer sig att de har varit så låga. Är det att många är ju också väldigt unga som är med här också, men en del är ju ändå liksom upp på 30 och behöver väl kanske kunna betala hyrorna där hemma, för det här tar ju ett tag när de är med i olika tävlingar. Verkligen, verkligen. De flesta har ju tagit ledigt från både jobb och skola, och man missar väldigt mycket av livet. Helt. De bor ju på hotell liksom, på ett helt annat ställe. Och hotellet får de ju såklart. Men som sagt, facket hotar att stoppa TV4-programmet om inte arbetsvillkoren ändras.